Hallå mina vänner, jag har alltid fett bra med er. Med mig är det är riktigt bra. Jag är inne här och håller på att kubba runt på Offroad HQ. Alltså, det känns fett nice. Det är så första gången vi är här och vi har helikoptern. Jag är skitglad för helikoptern, det är asnice. Det vi ska göra idag dock är att vi ska fokusera lite på Offroad. Det vi ska fokusera på idag är... Alltså är det här Offroad? Det är flygande men inte flygande. Det är svävare alltså. Det är svävare och framförallt svävarrace. För vi har en svävare, den vi fick gratis. Och så här, alltså vi har inte kört den. Jag ska vara ärlig, vi har inte kört den någonting i princip. Och det är för att så här, jag vet inte när använder man svävare. Men grejen man använder dem i race. Och vi är inte, wow, den här är ju asfit. Och vi har inte kört några race med svävare än. Alltså inte ett enda race. Men idag så ska det... Wow, vad bekväm den såg ut. Den värsta soffan där, alltså. Det är asnice. Men idag så ska vi köra lite, alltså. Vi ska köpa svävare. Och jag vet inte vilken vi ska köpa. 300 000. Den här såg ju snabb ut. Den här får man lite rea på. Och den här har vi. Alltså, vi är inte ens... Kolla, distance. Vi har kört den här... Ser ni här? Vi har kört den 0 meter. Den 210 hästar. Har vi råd att köpa alla eller? Vi gör så här, vi köper den dyraste. I orange, gul. Okej, vi köper den dyraste gul och så köper den billigaste. Och så jämför dem, så får vi se för någon skillnad. Vi kommer säkert köpa alla andra sen också. Men då har vi en liten start i alla fall alltså. Proto Speedster. Fett nice, vart har vi? Så där blir helt förvirrad alltså. Men så att det är The Crew 2 som gäller idag. Jag tänkte också att vi skulle ta och maxa lite av summiten sen. Och försöka ta lite nya rekord där. All right, först och främst. Den här känns skönare. Åh, nej, jag kan köra någon speed. Den här känns skönare än den vi hade förut. Vänta, kickar ni tro? Wow, det är snabb och grejer också. Kan man flyga med den här eller? Vänta, tänker vi hoppa på ett studs eller något? Ja, vi måste ju testa flyga med den. Vi måste testa flyga med den. Vart finns det bra typ stuntställen vi kan hoppa på? Jag vill ha så här stunt över vattnet. Jag vet det i Miami. Det är i Miami typ det jag kan tänka mig. Vart är det här någonstans? Är det här ground jump? Här är det. Vi drar hit. Jag har varit här förut alltså. Jag tog thumbnail till videon med Pagani där alltså. Kolla här. Här är perfekt. Ta lite fart. Det är alltså spelets dyraste svävare. Vi får se hur bra den lång... Eller inte långsammaste men billigaste är. Måste ju vara en anledning att den är mycket billigare liksom. Okej. Vänta. Let's go. Spara lite nitro. Ta nu. Let's go! Vi sjunker som en sten. Det där är dock nice att vi kan åka på vattnet nu. Jag gillar det. Det där är ändå flex. Det där är ändå flex alltså. Så här, ha en leksak. Jag vet inte, man kan inte riktigt använda... Jag skulle klassa en svävare som en leksak alltså. Det finns säkert någon som behöver ha den i sitt jobb, men alltså det... För vanligtvis alltså, jag klassar som en leksak alltså. Väldigt cool dock. Jag har lite dudes här framme, vad gör? Åh, det är värsta Carmiten här! Får jag komma med min svävare eller är jag utanför? Wow, vilka bilar de har! Kommer de... Wow, vi har en Ferrari FXX, vi har en... Wow, de skrattar åt mig, vadå? Exakt, nu är de inte lika... Ska jag skratta tillbaks? Där, langa skratta tillbaks alltså. All right, är det street race på gång eller vad händer? Ah, de flygplan, de fuskar! Ska vi köra eller vad är det som sker? Okej, vi går. Kör. Let's go! Ah, vi har nog ingen chans mot Bugatti Divon dock, alltså. Eller, kolla kurvorna vi kan ta. Nej. Kom igen, gasa, vi har jättemycket nitro dock. Vi har hur mycket nitro som helst. Stannade de. Hallå, fortsätt, vi hade ju precis börjat. Det är nu, det är de här kurvorna vi hade kunnat vinna på, liksom. Konstigt, vi bara hade värsta streetracet. Okej, vi drar tillbaka och köper den andra svävaren. Alltså. Well, nice. Ja, svävaren får... Den var helt okej. Okay. Den var ungefär som vår förra. Och som sagt, alltså, vi använde aldrig vår förra för att det är så här, vad ska vi... Vi har liksom ingen anledning att använda den. Men nu när det är race med Summit så bör vi köra den. Alltså. Men som alltid, ifall ni vill för att ta och droppa en like. Det är grym support på de här Crew 2-videosarna. Alltså, ni är helt sjuka. Jag uppskattar jättemycket. Så att alla ni som trycker på like, alla ni som hänger och kollar. Tack, alltså tusen tack. På riktigt. Kommer ni hata mig för månader rosa alltså. Måste reppa Regina. Hon skulle bli väldigt glad. All right. Det här är alltså den billigaste.
Den ser lite klumpigare ut än den förra. Det är typ det enda jag kan tänka mig. För den förra var så här, det såg ut som typ en Formel 1 racer. Alltså det såg ut som en Formel 1 bilsvävare. Wow, vad liten den här. Vad är det här? Det är som en gräsklippare. Let's go. Wow, det där var ju sämst. Nej, vad är det här? Nej. Det är en liten gräsklippare alltså. Det ser ju ut som en legit gräsklippare. Let's go. Nej, den här var ingen vidare alltså. Jag kan inte rekommendera den här. Den var dock riktigt chill. Det står ju tiger på den här framme alltså. Då vet man, då går den snabbt. Wow. Okej, okay. Vi testar hoppet. Vi måste ge en clean jämförelse. Vi jämför den här mot... Vart hade hoppet? Visst var det här i Miami någonstans? Här var det. Mot den här. Alltså. Vi får se. Jag är sjukt tveksam. Jag tror det är värt att... Vad kostar den andra? Den kostar dubbelt så mycket ungefär, va? Jag tror den kostar 300 000. Den kostar 100 000. Så att, alltså, de är inte jättedyra. Det är ändå rätt billiga fordon. Så att man har ju råd med en svävare i The Crew liksom. Okej. Okay. 100. Wow, vi kör långsamt. Full nitro nu då. Jag vet inte vad som händer. Okej. Okay. Nej. Man märker från fabrik så var den här 10 gånger långsammare. Alltså. Vi kommer inte i närheten av lika långsamt innan. Den här var... Nej, den är roligare. Men det var en besvikelse. Och sen har vi det här i vår Proto XT3. Det här är den vi fick gratis. Alltså. Den här är också liten. Den här är också fett liten. All right. Vi hoppar in i vår bästa svävare. Det blir... Wow, kolla det här. Den är jättemycket bättre. Den är 51 i rating från fabrik. Gentemot den här som är 20. Wow, vilken skillnad. För alltså att fixa de där sista bildelarna, det är jättejobbigt. Alltså så här, att vara tvungen att gå från... Den här ser så snabb ut. Men att vara tvungen att gå från så här 20 i rating på så här bildelar till att gå till 80 liksom. Gentemot att gå från 50 till 80. Ni fattar vilken sjuk skillnad det är. Gator Rush Introduction. Det låter ju exakt som det vi behöver. För som jag fattat att de här svävarna var inte här från när spelet släpptes. Utan det är någon sån här DLC som har kommit alltså. Vad säger han? Gator Rush. For me, it's the best way to experience the wetlands up close. It's hovercrafting at its purest. I heard he got the craft from some freestyle bigwig, Sophia. Know her? Ja, men det var hon hon monstertrycken. But I'm still the one to beat. All right. Nej, men för det här var tydligen så här DLC som släpptes typ så här några månader efter spelet. Så var det så här hovercraft. Jag tror den hette Gator Rush DLC alltså. För jag känner igen det. Och jag tror det var då de släppte såna här race. Wow, det är jättemånga här. Fett nice. Första racet med svävare. Jag har ju sett såna här videos och grejer på folk så här när man åker ut så här i wetlands typ så här Florida och sånt. Men jag vet inte om de har svävar, men de har så här båtar och sånt och typ så här kollar på alligator eller krokodil eller vad det än är de har där. Det verkar så läskigt. De åker bara ut så här mitt i natten och bara, nu ska vi gå och leta efter mördarvarelser liksom. jag hade inte pallat det alltså. Jag vet inte, jag skulle tycka det var fett jobbigt att bo i typ Florida där man säger man alltid ska vara beredd. Oh wow, bara kraschat flygplan här. Wow, vad coolt. Men så alltid vara beredd på att man typ så här går ut på vad heter det, så här altanen så bara ligger en krokodil där och chillar. Ja, det var fett jobbigt. Det hade varit riktigt jobbigt. Så här, man är så här van med svensk. Så här, det värsta vi har här, vad är det? Getingen. De är i alla fall inte så här lika läskiga som en creepy krokodil eller något. Jag försöker komma förbi er. Alltså, våran svävare ändå den snyggaste. Alltså. Den ser asnice ut med den lilla cockpiten. Alltså, den ser snabb ut och sen med dubbla propeller där bak. Jag gillar den. Jag tyckte om den alltså. Men de är ändå fett, de är ändå snabba. Jag trodde visst de är mycket, mycket snabbare än alla andra. Men de håller i kapp bra. Och det här är ändå på normal. Åh nej, fattar när vi ska köra den här på typ Ace eller något. Ja, det kommer vara ångest. Det kommer vara riktig ångest. Men jag ska ju försöka göra det. Jag ska försöka grinda upp så att vi hinner sätta ett bra rekord på den här summiten med svävaren. Så att vi får en bra rekordpoäng på summiten. Men det verkar inte som att jag tror inte jag behöver grinda jättemycket för att få bra bildelar på den här. Eftersom, där var en krokodil alltså. Eftersom vi behöver få 80. Alltså det är inte jättehögt. Ifall vi har liksom 50 nu.
Jämför det med typ när jag skulle grinda touring car. Det tog jättelång tid. För då grindade jag upp från typ så här 120 till 320. Och det var tag. Det var ett projekt alltså. Det var ett projekt. Ja, gud. Och jag tänkte göra det. Vi har ju typ 300 000 kvar nu. Så att när jag sitter och grindar de här bildelarna till svävan, så tänkte jag grinda lite pengar också så att vi får lite mer stålars. För vi är nästa summit som kommer snart. Jag vill jättegärna sitta att vi får platinum på den här. Men jag vill också pimpa lite roliga bilar nästa vecka. Jag har fått många bra tips från er. Någon som sa att vi skulle pimpa Camaro RS. Det är en Camaro som tydligen man kan sätta wide body på allting. Och det är så här en gammal muskelbil. Det hade varit riktigt nice. Jag blev fett taggad när jag läste den kommentaren att det var en bra bil att pimpa. Så att det är för någon av er där hemma som har en sån här skön tips på någon bil vi kan modda. Så droppa jättegärna en kommentar alltså. Det skulle uppskattas fett mycket. Sista kurvan. Let's go. Det är mycket så här Tokyo-drift när man kör med svävarna. Alltså man måste alltid bara så här countersteera allting. Jag gillar det. Okej, 15 000. Ändå rätt bra betalt för första nivån. Och tre stycken bildelar. Eller svävardelar. Man säger bildelar, okej. Det blir så jobbigt när jag typ såhär, vi låser upp nya bildelar för flygplan. Man bara, eller? Vi kallar det för bildelar. Det är i alla fall delar så att vi kommer upp 51 är vi på nu. 52. Ja, det kommer ta ett tag alltså. 52 performance rating nu, vi ska till 80. Okej, jag kommer att tvungna mörsa. All right, vi gör såhär. Vi drar till summiten. Downhill summit. Och så kollar vi, för det är ett svävarrace där. Men vi har också båtrace. Vi har ett race med Audin tror jag att det är. Med tyska sportbilar. Och rallycross. Här är hovercraft. Vi gör så här. Vi kör bara klart hovercraften nu. Så vi försöker sätta så bra rekord på den som möjligt. Och så får vi se. Ifall jag kör den utan bildelar liksom. Hur bra rekord kan vi sätta då? Med vår snabbaste speedster. Vi borde kolla. Kan man pimpa svävarna? Jag kommer inte ihåg. Vi testade vi det förut va? Vi kunde måla om den. Jag tror inte jag kunde sätta på delar dock, men vi kan måla om dem. Det är det man kan göra typ. All right, så det är det som är själva moddningen man kan göra. All right. Okay, jag ska försöka sätta så bra rekord som möjligt på den här. Så får vi se vad vi får för poäng. Alltså. Som sagt, över 100 000 är vi ute efter. Jag tror inte det kommer kunna hända utan delar. Ungefär en krock. Det var inte en jättefarlig krock, men typ så här 2 sekunder. Så att säg 2 sekunder snabbare hade jag kunnat göra med bildelarna jag har. Men jag har kört rätt, alltså så bra jag kan. Vad får vi för poäng? Så bra jag kan. Då hamnar vi på 61 000. Det är lite det som verkar. Har man inga bildelar så får man typ alltid 61 000 på de här summit-racen. Har ni märkt det? Alltså typ så här. Då någon annan. Motocross fick vi 60 000 på. Hovercraft 60 000. Drift. Alla de här är typ 60 000 utan bildelar. All right. Street Race Germany då. Vad händer där? Vad är det? Då är det tyska bilar. Vi har en Audi i Street Race. Vi har... Jag tror det är R8 som är vår bästa chans alltså. Porsche också. Okej, R8 är street. Åh, vad ful den här är. Vad har vi gjort med den? Varför har den blått neon och röda delar? Nej. Why? Vad har vi gjort med den här bilen? Vi måste modda om den. RS5-an. Åh, motorcykel. Är det värt att köra med motorcykel kanske? Åh, vi har många tyska bilar. Jag tror Porsche är nog en av de bättre vi har faktiskt. Vi kör Porschen, men vi går och moddar om R8 efter det här. Alltså, vi måste fixa det. Den såg ju katastrofal ut. Alltså. Jag vet inte vad som hänt. Vi målade en matt svart förut. Vattsvart. men jag vet inte vart. Jag tror neonet kommer från... Hej, Alfa 4C där. Åh, vi måste köpa den. Åh, massa Lambos också. Åh, det är så många bilar vi behöver köpa. Alltså, jag får panik. Det är så många bilar vi behöver köpa. Jag behöver verkligen grinda lite pengar. Jag hade jättegärna velat göra så här... I livestreams. Och jag vill ju, alltså problemet med livestreams är bara att jag har haft så lite tid på senaste. Det är det, alltså allting med flytten och så här, jag laddar upp 2 videos per dag. Alltså det är mycket, jag lovar. För det är så det funkar, jag livestreamar jättegärna så fort jag har tid så kör vi alltid livestreams. Men det har inte varit på ett litet tag för så här, jag är bara helt slut. Så typ när jag sitter och grindar så här crew race på kvällen, alltså det där fixar pengar. Alltså klockan är typ så här 9:30, 10 och jag typ så här sitter och dricker te och chillar så här mjukisbrallor. Det är därför jag inte streamar. Så här, för att jag kommer hem från kontoret typ så här 8 på kvällen. Och det är så här, ja, det är mycket på senaste. Men sen så fort vi har flyttat, alltså då är det så här, flyttar i början på juni eller slutet på maj är det. Och bara ha hela sommaren framför som är så här chill. Alltså jag ska inte åka någonstans.
Dreamhack uppskjutet. Det är ingenting så här som sker, utan det är bara chill. Det är bara så här, jag vill bara ha det chill. Jag vill bara så här bo in mig i lägenheten. För jag kommer ihåg det när jag flyttade hemifrån och flyttade till Avesta. Alltså det tog så här ett bra tag innan jag kände mig så här hemma. Det var så här, jag bara wow, det känns så här, jag lägger mig i soffan, men jag bara, det känns konstigt. För så här, soffan var helt nyköpt och man bara, det känns inte som hemma. Så här, helt plötsligt allt annorlunda. Jag bara, vart är jag någonstans? Så här, jag vaknade lite upp mitt i natten och bara, vart är jag någonstans? Så att jag tror jag kommer säkert göra samma sak när jag flyttar till Stockholm igen. Så jag tror jag behöver ha så här tid där jag bara är hemma och bara så här, bara chillar. Och typ när jag är hemma, så jag kommer bara sitta och spela The Crew 2 och typ sitta och streama. Så att jag lovar, det kommer bli jättemånga fler streams när vi kör The Crew. Men nu, alltså nu maj som kommer, det är snart slutet på april liksom. Jag menar, varför vi... Ja, det är det. Alltså det är så här 20 april nu liksom. Alltså det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Det känns som det är början på april fortfarande, men det är så här, snart är det sista veckan. Så att det är fett nära flytten. Jag har inte fattat det riktigt. Wow, vad bra det går för oss på Razer förresten. Vad fett skönt. Jag har inte tagit så mycket genvägar, men så här, typ såna där genvägar är jätteviktiga att ta. Så är det vad jag gjorde. Man tar och kuttar lite. Ser ni så där, man kuttar gräset. Gör alltid det. Ifall ni har chansen, ni gör det, för det tjänar så mycket tid på det. Jag testar här. Det funkar. Jag vet inte om det är värt det, men det funkar. Här, kutta gräset. Kutta alltid. Gör det. Ni kommer tjäna så mycket tid på det. Och så länge, typ här är det dumt att göra, för man vill hellre ligga på asfalten. För man vill kolla hemligheten. Man vill inte köra offroad, men man vill inte ta onödiga kurvor på asfalt. Okej, 2.40-50 kommer vi in på. Det där är bra runda. Alltså jag kollade inte riktigt för oss i början, jag bara körde. Men, kom igen, det där är lätt över 100 000, utan tvekan. 119 000, klappat och klart. Ej, vad fint alltså. Jag vet inte, jag tror vi har ju 280 bildelar på Porsche. Jag vet inte för vi har gula delar dock, med så här nitrobonus och sånt. Men nej, jag är nöjd med det. Det där är bra första run alltså. Okej, så ligger bra till på den. Hovercraften måste vi verkligen jobba på. Escape då, båten. Blir det med Frauscher? Visst blir det med Frauscher? Lake Tahoe. Nej, vänta, beatbåt. Jag gillar vår katamaran vi köpte. Men alltså jag märker när jag kör race med den. Alltså det är typ svårt att vinna. Jag körde det här Uber Dam racet. Och det var så här legit svårt att vinna med båten. Okej. Jag vet inte, jag hoppas vi kör åt rätt håll nu. Jag bara gasar på. Det är en liten... Vi kör igenom en liten någon älv här. Eller vad är det? En liten river. En lake eller vad. Jag försöker kolla. Jag vill inte köra på grejer. Man ser hur mycket saker som helst vi kan krocka in i. Alltså... Hur mycket nitro? Vi har halva nitron. Ta och blästa det nu då. Okej, kolla här framme. Kommer vi fram till Lake Tahoe. Åh nej, vad gör han? Vad gör vi? Nej. Är det kört för oss nu va? Där, nu är det. Oj, vi är tillbaks här. Wow, vi blev. Nej, det är skitsvårt. Jag vet. Okej, den där. Vi behöver ner med nosen. Vi måste ta den där. Det där är svår. Kan jag bara köra rakt över här? Det kan vi. Det där är en svår kurva alltså. Det är en väldigt svår kurva. Kan vi få tänka på det? Annars var det ingenting svårt än så länge. Men den där kurvan var riktigt jobbig. Jag kör jättelångsamt igenom den. Jag skojar inte. Alltså den där kurvan är mardröm. Vi klarar den dock. Okej, vad händer nu? Nu kommer vi fram till... Här är hopp. Hoppa! Let's go! Kan man köra på den här? Okej, man kan det. Vi kan, men vi hann inte dit. 4000 meter. Hur mycket poäng är det då? Vi kan alltså komma... Jag vet inte om vi kan komma längre. Kanske. Hur mycket poäng är det? 114. Det är allt vi behöver. Alltså, det där är nytt rekord. Det är jag glad med. Det där var svårt. Det var den där kurvan som ställde... Vi gör ett sista. Men det var den där kurvan som ställde till det. Alltså, för kolla här. Hela vägen här. Superenkelt. Det är bara gasa här. Okej. Superenkelt. Men så här, det är simpelt. Det är inga konstigheter. Men när jag är framme... Kör här. Alltså jag har kört den här kanske 8 gånger. Jag har suttit och retryat så mycket. För jag failar alltid på kurvorna framme. Jag vet inte vad det är. Men ni såg det. Jag körde den långsamt så gick det. Men jag, alltså hinner vi fram till det där hoppet. Då ligger vi bra till mina vänner. Okej, jag tappar lite fart där. Vänta, kurvan kommer framme. Jag väntar med nitron. Så tar jag den ändå. Vad dum jag är. För det är det här. Och sen. Den är omöjlig. Vi tar hoppet här då. Vad kör vi? Vi kör offroad. Skippa hoppet här. Jag vet inte. Det går så snabbt. Jag mörsar nitro.
Okay, alltså den här är jobbig. Jag nöjer mig med 114 000. Jag vill inte köra det här någon mer. Den var skitjobbig. Det var den. 114 000. Ja, det är inte jättebra, men det funkar. Okej, okay, vi har 700 000. 711 000 nu alltså. Har vi. Så att vi behöver ju köra de sista. Vi hade 2-3 till att köra. Jag vill gå och pimpa vår Audi R8 nu dock. Och kolla för vi kan modda våran svävare. Det hade varit fett nice. Home. För Audin. För jag vill testa att köra det racen med Audin. Vad med att Audin är bättre? Nej, jag vet inte. Jag tror inte det är så stor skillnad. Vänta, kolla här. Vart har vi... Vi går ner till svävarnivå då. Är de båtar eller är de i garaget? De är väl i garaget. De är inte båtar. Men de är inte... vad gör vi? Vi flög! Wow, jag visste inte vad det är sådär. Lambon, så fet. Men de, vi testar, vi byter ut den här. Jag tror att det är... Jo, man pimpar dem i garaget här. Det är inte ner på båtnivån alltså. Just jag glömde bort vår monstertruck. Vi måste köra mer med monstertruckar. Jag behöver levela upp dem till 140 alltså. Så vi kan tjäna lite bra followers och sånt. Här. Speedster. Jag tror inte vi kan pimpa den alltså. Customize. Nej, visual parts. Det var som jag trodde, det går inte. Vi kan sätta på nitro dock. Det kan vi göra. Men inget... Och inget neon, men vi kan sätta på nitro. Och hade vi några... Vi hade några nya performance parts. 54, 57. Okej, vi fick det. Just det, vi fick dem efter racet. Så att då är det färgen vi kan modda om. Vi kör en grön dock. Det var snyggt. All right. Och så testar vi, byter vi den här. Ja, vi byter bort, eller vi kommer säkert byta tillbaka M4 den här sen. Men vi lägger in vår Audi så länge. Och så kollar vi om vi kan modda den lite snyggare. Testar jag en röd eller? Vad tror vi gör en röd? Den har varit blå förut, nu är den matt svart. Men det som är nice är att det är så jättemånga såna här... det är jättemånga röda bildetaljer på visual parts. Alltså det finns ju många såna här saker som helst som har röda små detaljer. Ni ser, kolla typ lamporna här, här är rött läppstift och allting. Vi kör det, vi lägger på röda detaljer och så målar vi den röd. Så gör vi snyggt, ifall det blir snyggt eller inte. Speglarna, kan man få dem med rött? Kan man inte. Skirts, kan man få dem med rött? Kan man inte. Okej. Okay. Rear fender. Vad är för skillnad på den här? Ja, det är kol. Ja, det blir rött. Det blir rött. Vi kör rött. Vingen. Nej, den vi har. Okej, det finns vissa med. Det här är den vi har nu. Nej, den är snygg alltså. Och rear bumper. Här finns det med rött, vet jag. Jag tyckte inte om det röda förut. Men nu när vi ska. Åh, kolla. Vi har ju... Nej, vi har massa nya. De här alternativen hade vi inte förut, va? Det här måste vara alternativ och sånt vi låst upp medan vi kört. Fett nice. För man får ju såna här nya bildelar och grejer hela tiden. Finns det någon bra röd färg? Åh, snygg blå. Den där var inte helt... Men jag vill ha en mer... Jag vill ha en metallic röd. Official, standard, metallic. Åh, mer sånt här. Alltså, exakt, mer metallic röd vill vi ha. Inte riktigt typ den där. 1500, vi... Det var inte helt den. Jag ska kolla om det finns någon bra livery istället. Topp 100. Någon som har gjort någon så här bra röd... Ja, det är ju första i en röd livery. Nej, det är massa röda neongrejer på den. Skoj bara. En off-white livery. Den var ändå fet. Alltså, jag kan inte klaga på den. Tror ni om det här då? Det här var ändå inte dumt. Alltså. Jag gjorde den här samma röda metallic färgen. Jag hittade ingen bra livery. Och så bytte jag baken. Jag vet inte, jag tycker den är rätt soft. Alltså. Så vi testar. Jag satte på en grej sen. Jag satte på neon. Det var ändå okej. Okay. Jag satte på rött neon till alltså. Det funkade ändå. Det var inte världens nya som det funkade. Den här... Jag hoppas vi kan ta bättre rekord med R8-arna. Alltså. Jag tror nog ändå vi kan göra det. För det här är vår första bil vi köpte. Den första sportbil. Nej, det här var typ vår första riktiga bil vi köpte faktiskt. För innan så hade vi Mustang, men den fick vi gratis liksom. Det var det jag kan verkligen rekommendera den. Det var ju ni som hjälpte mig att köpa R8-arna. Och bara så här, köp den här, den är fett nice. Så att alla som hjälpte till med det, tack så jättemycket. Jag blev sjukt nöjd. Och kan verkligen rekommendera den också. Ifall någon som precis börjar behöver en bra street race bil. R8 alla dagar i veckan. Rätt billig. Väldigt skön att köra. Snygg, mycket mods. Och snabb. Väldigt snabb. Så att jag tror det måste ju vara en av de snabbaste bilen i sportrace. Så jag tror det är bättre att köra den här. Okej. Okay. Maxa början. Let's go, let's go, let's go. Flyg förbi här. All right. Hur ser det ut? Kan vi kutta någonting här då? If vi tar... Försöka göra så snabbt som möjligt den här gången. Jag vill gärna se 120 000. Jag vill bumpa upp vårt rekord. Hade vi 119? Då vill jag säga 125 000. Det var 5 000 snabbare än vad det innan. Det hade varit perfekt. Det hade varit en riktig dröm alltså. Jag försöker kolla ifall vi har... Det här går ju snabbare nu det senast. Det är utan tvekan. Ni känner ju också när jag maxar nitron.
det går ju mycket snabbare nu det senaste också. Den pressar över bron. Let's go, let's go. 330 CF mätan, 340. Det går snabbt. Lite mer nitro. Wow, det här är en jättesnabb street race bil. Alltså, hypercar-mässigt, de går ju... Nej. Vart är han på väg? Vart är han på väg? Han är på... Vad gör jag? Varför gör jag så? Jag är typ tredje gången idag som jag gör så. Nej! Det där är bara restart, alltså. Det där är bara restart. Man vill ju få en helt perfekt runda. Då kan man inte göra sådär. Det är snabbare, alltså. Åh, oh, gud. Får se. 10 sekunder snabbare. Många poäng blir det. Det tog mig några försök att få till den bra tiden, alltså. Det var inte helt lätt. För jag krockade alltid in pyttelite och tappade ett mycket fart. Är det 200? Nej, gud, alltså. Alltså, jag har kört så bra än så länge. Än så länge har det gått helt felfritt. Jag vet inte ifall R8 är mycket snabbare dock. Jag tror den är det, men jag är inte helt säker. Vi får se när vi kommer fram till mållinjen ifall jag fortfarande håller en bra felfri runda. Det finns några hopp här på slutet. Jag vill gärna försöka köra R-nitro på dem. Sådana där kurvor, alltså. Här finns något topp här. Nej, det kommer något topp snart. Alltså, så här, kan vi dra lite R-nitro på dem och verkligen flyga fram, hade det varit en dröm. För sånt hjälper ju jättemycket till med tiden att få de här studsen, liksom. Okej, 74% klart, alltså. Åh, gud. Jag verkligen pressar. Alltså, jag har pressat hela vägen. Och så här, det är så många gånger jag har varit tvungen att köra om för att jag så här, knuffat i någonting. Eller så här, knuffat in i något pyttelite och tappat all fart. Det där, vad händer? Vart är jag? Varför? Det går så bra och så händer det där! Varför? Alltså, det här summitet, jag kommer bli galen. Jag fattar inte. Det går så bra hela vägen tills man är på sista sträckan och då bara händer något pyttelitet och allt går fel. Jag lovar, det är terror det här, alltså. Det är hemskt. 240, ja, det här blir katastrofalt. Det är typ 10 sekunder senare. Kolla, 249 var vi inne på förut, eller hur? Nu är det 255 och vi inte ens i mål. Alltså, man blir knäpp i huvudet av de här summitsen, alltså. Ett litet snedsteg på slutet om man är körd. Hur många minuspoäng är det här då? Jag vet inte. Jag undrar. Vi kanske borde köra med motorcykel. Jag tror det är motorcykel man ska köra på den här. Alltså. Jag gör ett sista försök. Ja, Inga mer än det. Alltså, för jag har suttit här för länge. Men vi har ett försök med motorcykel. Annars nöjer vi oss med våra... Vad har vi? 120 000. Det är ändå bra. Vi kan se vad som händer med bike bara. Jag vet inte. Den är ju maxad. Den är ju 280. Så att den är ju så snabb den kan vara. Det är jobbigt dock. Alltså, jag har restartat för minsta lilla misstag. Alltså, nu när vi kör motorcykel, då är det är mycket utrymme för misstag här, alltså. Det är fett med utrymme för misstag. Varför svänger de före mig? Låt mig förbi! Sådär. Vi kör långsammare dock. 250. Nej, jag tror inte en motorcykel kan vara snabbare. Jag tror inte. För kolla, 200... Alltså, typ den här sträckan med Audi R8 innan. Vi körde typ 350 här. Nu kör vi 290. Nej, motorcykel är inte bättre än på det här, va? För att luta mig då. Det är frågan ifall man kan... Vi kanske missar på rakorna. Men kurvorna kanske vi kan ta igen det på. Men det är tveksamt, alltså. Det är väldigt tveksamt. Ja, nej, jag tror motorcykel är... 270, för vi tar nitro. Vi var 350 på den här bron förut. Nu är vi på 320. Nej, motorcykel är mycket långsammare med bike, alltså. Men vi håller ju ändå kurvorna typ 200. Kolla, vi tar en kurva i 320. Det gör vi ju inte med Audin. Det gör vi aldrig i livet att vi gör det med Audin. Så det är det. Vi kanske plockar igen... varför krocka? Vi kanske plockar igen tiden där, alltså. Vi får se. Jag är nyfiken på att se det går för motorcykeln. Alltså, de här summit-avsnitten. Det är så sjukt vad stressigt det är. För det är så här ett misstag. Man sitter på full fokus hela tiden. Fattar du vad jag menar? Det där är snabbare. Det där är dock så mycket snabbare än den kurvan jag tog med Audin. Okej. Det här är båda gott, alltså. Det är båda ändå gott. Jag tror det här kan gå fett bra faktiskt. Jag är nyfiken. Än så länge har vi inte gjort så många misstag. Vi krockade lite in i kurvan där, eller hur? Lite så här, käkade lite vägg. Men annars har det funkat. Okej, let's go. Jag är jättetaggad för priset man får för den här summiten. Om man får platinamedalj. Så får man Scorebreaker Legendary Parts till Hypercars. Så att då får man alltså ett helt kit som är typ bland de bästa bildelarna i spelet. Alltså, fattar ni att kunna ha det på en... Vad gör jag nu? Nu tabbar jag mig. Men fattar att kunna ha det på en bil. Alltså, så en av sina Hypercars. Så kunna byta det och snurra runt det, och ni fattar. Det kommer göra fett bra skillnad med summiten framförallt, alltså.
Okej, okay, hur många sekunder tror ni tappade på kurvan där bak som jag tabbar mig på? Kanske 2-3. Okay, vi gör så här. Vi ser hur snabbt vi kommer in på. Så tar vi bort 3 sekunder som vi kan göra bättre på tiden. Och se vad som sker då. Ifall det blir värt eller inte. Alltså. Jag är nyfiken. Nu blir jag på riktigt nyfiken med motorcykeln. 2.45. Nej, den är långsammare. Motorcykel är långsammare även fast man pushar. Även fast man maxar. Nej, 2.45. Wow, vad mycket motorcykeln var långsammare. Okej, okay, säg så här. Säg att vi tar bort 3 sekunder. Då är vi ändå inne på 2.54. Alltså. Är det någon som har tips på vad man ska göra på det här racet? Eller har jag den bästa tiden man kan få? Alltså det måste ju gå att få bättre tid eller bättre poäng än 120 000. Eller är det någon där hemma som har mer än 120 000 poäng? Vad gjorde ni? Och skriv i kommentar och hjälp mig. Men vi får nöja oss med 120 000 poäng. Vi ligger bra till än så länge på de vi har bildelar på. Så här. 150, 130, 114, 120. Och så uppgraderar vi de här och fixar dem lite. Jag tror på en platina medalj för oss alltså. Jag tror det. Jag ska i alla fall grinda lite hovercraft-delar som sagt ikväll. Och tagga för inför det alltså. Det kommer bli fett nice. Nej, vi har en crewmedlem här. Vi har en crewmedlem i en fet Porsche. Wow, vad snygg den var. Nej, det är asnice. En retro Porsche. Jag ser inget namn ovanför, men... What's up? Fett soft. Hur som helst. Tack så jättemycket för att ni kollade på avsnittet. Det var riktigt roligt. Vi syns och hörs imorgon. Klockan 2 som alltid alltså. Tills dess, ta hand om er och ha det bra. Ciao!